jag hjälpa till. Jag hjälper till. Douglas hjälper till. Ska bygga en grotta. Här då. Att gräva. Vi bygger en grotta. Vi bygger en grotta. Douglas blir arg. Han sitter fast. Så. Bessie, du får ju tokerna. Oj, nu sitter du fast, Bessie. Slå omkull mig. Bessie, Bessie, du sitter fast och jag sitter fast. Här. Du, Bessie, lugn. Så. Här. Kom så kan vi ta bort det där. Vänta. Aj, vänta. Du sitter fast. Stanna, Bessie. Bessie, lugn. Jag har snart kört ett helt varv. Upp med foten. Så. Nu är du fri. Ibi. Bessie. Du ska få igen. Du ska få igen. Hur gick det med gropen? Kom. Glömde ni bort gropen? Kom. Här. Vad var gropen? Var det där gropen? Var det gropen? Var det gropen, Douglas? Jag har för mig att det var där. Nej, det var den här. Här är gropen. Jag tar gropen då. Gräv där då. Fast det är inget spännande, va? Ja, lite snö äter den. Bessie, kom! Ska du vara med och gräva? Här, Bessie. Vad är det? Ska du inte vara med och gräva? Du börjar ju. Att du börjar ju att gräva. Bessie. Då skiter jag i dig. Nu gräver Douglas och jag. Här. Ännu större kan vi göra den. Ännu större. Ja, ännu större. Vad det är snö. Douglas. Hej. Hej. Det är snö. Nu. Vänta. Här. Den här. Nu lurar vi henne, Douglas. Kom, vi lurar henne. Någon inte ser. Men du är snöig. Här. Bessie. Ska du tjata på mig, Matte? Ska du ha korv? Godis? Ja, jag ska leta storkar.
elände det ser ut. Hoppsan! Oj, hittar du nu? Kan du dansa? Ja, den ligger här. Läsa. Oj. Var det godiset? Åh, Bessie. Hittar hon något? Jag tror det var slut nu. Ska vi gå hemåt? Kom. Nu går vi hem. Där har inte jag gömt något. Kom nu. Douglas, ska gå hem. Kom. Kom Bessie, nu går vi hem. Hej. Åh, Douglas, kan du hoppa upp? Åh, vad fin! Bra! Fin du är. Douglas, kan du hoppa upp för den stora? Bra! Åh, så fin du är. Så fin du är. Bessie! Bra! Bessie, hoppa upp! Bra! Det är något spännande där borta. Åh, vad ni är fina. Ska vi gå hem nu? Ja, vad Thomas som kom där. Ska vi gå hem, Bessie? Så säg hej då.